Hej på er allihopa. Nu så tänkte jag ha en liten genomgång kring det här med svartvit fotografi. Så jag kommer berätta lite om fotografins historia och sen så kommer jag visa bilder från kända fotografer och sen presentera vad ni ska jobba med på lektionerna. Då kör vi igång. Sådär. Vi ska då fokusera på just svartvitt fotografi, för under väldigt lång tid så var fotografierna svartvita. Och det är väldigt många konstnärer som väljer att använda just svartvitt idag. Och det var så här att i början av 1800-talet så skedde väldigt stora förändringar i vår del av världen. Och man började, industrialismen var på framfart och det här med nya tekniska uppfinningar som underlättade livet och liknande började dyka upp och tillkom under väldigt kort tid. Så det var väldigt många nya uppfinningar som tillkom. Och inom konstvärlden så hade det vuxit fram en väldigt stark vilja och strävan att avbilda världen precis som den var. Och det hade man inte riktigt något bra sätt att göra. Man försökte måla och skissa och skulptera så att det såg ut som en riktig människa eller en riktig hund eller någonting. Men det var såklart väldigt svårt. Men då i strävan att avbilda verkligheten precis som man såg den, så uppfanns den teknik som vi idag kallar fotografi, eller egentligen så kallar man det för analogt fotografi. Det är alltså det fotografi som fanns innan det digitala kom. Den digitala kameran uppfanns först alltså över 100 år senare. Det är en väldigt, väldigt ny uppfinning i jämförelse med den gamla kameran, om man säger, när man hade film i och sånt där. Det kommer jag att ta upp lite senare. Fotografiet var då i jämförelse med tidigare tekniker som måleri, teckning och skulptur och sånt väldigt snabb, väldigt exakt och väldigt mycket billigare. Och det här i samband med att kameran och fotografiet uppfanns, så var det första gången i historien som vanliga människor kunde köpa sig ett porträtt på sig själva eller sin familj. Innan fotografiet var uppfunnet så var det bara väldigt rika personer och kyrkor och sånt som kunde köpa porträtt och andra bilder och ha i sina hem eller i kyrkorna. Och då var det ofta stora målningar som man köpte. Det tog flera år kanske att göra. Och i samband med att den här fotografiska tekniken var mycket mer lätt använd, eller man behövde liksom inte gå flera tiotals år i skola för att lära sig måla, utan vem som helst kunde trycka egentligen på en knapp, så blev den tillgänglig för vanliga människor. Och i och med att nästan vem som helst kunde göra det, så ansågs den vara lite mindre fin än till exempel måleri. Så de som sysslade med måleri, de tyckte att det här med fotografi, det var ju liksom fusk och inte värt särskilt mycket alls. Och just att det ansågs vara lite ofint öppnade upp för många kvinnor att uttrycka sig konstnärligt med fotografiska bilder. Kvinnorna var ju under väldigt, väldigt lång tid, fram nästan till våran tid, 1900-talet, fick liksom inte delta i konstvärlden riktigt. Man ansåg inte att det var passande för en kvinna att måla eller syssla med skulptur och sånt. Men när fotografiet kom, då passade de på att använda det, för det ansågs ju ändå inte vara så himla fint att hålla på med. Men sen så, det var först efter andra världskrigets slut som den fotografiska tekniken verkligen erkändes som en konstform. Alltså innan det så var det tänkt som ett sätt att dokumentera saker eller liknande. Man såg inte på det som konst, men efter andra världskriget så ändrades den här inställningen.
Och idag så är utställningar med just fotografier lika populära som utställningar med klassisk måleri eller skulptur. Och ett tydligt tecken på den här populariteten är att i Stockholm så öppnades Fotografiska museet 2010. Och där visar man bara fotografisk konst, alltså bara fotografier och den sortens bilder, inga måleri, ingenting annat. Nu ska jag gå vidare och berätta lite grann för er om tre stycken väldigt stora och kända fotografer. Och den första, hon heter Mary Ellen Mark. Hon är från USA. Och hon har rest runt väldigt mycket i världen och skildrat olika sociala frågor, människors utsatthet på olika sätt. Bilden som ni ser bredvid här är tagen från en sån här resande cirkus i Indien till exempel. Men hon har även skildrat till exempel det här med hemlöshet, mental sjukdom, prostitution, fattigdom och sådana saker. Och hon är då en av västvärldens mest hyllade fotografer och hon har fått väldigt mycket priser och utmärkelser. Hon är verksam än idag och åker runt i världen och håller workshops och sådana saker. Här är också en bild från den här rundresande cirkusen från Indien. Här när hon reste runt i USA. Det här med. Sen har vi då Christer Strömholm. Och som ni hör på namnet så är han svensk. Och han föddes 1918 i Stockholm och så dog han 2002. Så det var 10 år sedan han dog. Och först så ville han bli konstnär och syssla med måleri, men sen så blev han väldigt fascinerad av det svartvita fotografiets uttryck, det här med den här skillnaden liksom mellan ljus och mörker och hur uttrycksfullt det faktiskt kunde bli. Och han reste runt och fotograferade nästan hela sitt liv. Han bodde inte så lång tid på samma plats, utan han reste väldigt, väldigt mycket. Och han har också återkommande teman i sina fotografier. Och han sysslar också väldigt mycket med utsatthet, men även med livet och döden. Och han är även känd för att han har gjort en hel del street photography, alltså gatufotografering. Han går runt bara i såna stora städer. Och sen så tar han kort på människor som han träffar. Så att han bestämmer inte möte med någon och så går de in i en studio, utan han tar kort på de människor han träffar och det var väldigt stort i början av 1900-talet fram till andra världskriget att göra så. Här har vi exempel från hans street photography. Här är när han är i Hiroshima efter att de släppte atombomben där. Så det här är en liten flicka som har fått skador på ögonen. Här är också från hans street photography. Sen har vi då till sist Sally Mann. Hon är också från USA, född i södra USA. Hon fotograferar främst de personer och de miljöer som finns i hennes närhet. Då till exempel som hennes man, hennes barn, hennes hundar. Och hennes återkommande tema är döden och livets förgänglighet. Alltså att livet är så bräckligt. Och hon har väldigt fascinerad vid döden och tagit kort på lik och allt möjligt. Hon är ganska kontroversiell fotograf. Och en del av de fotografierna som hon har tagit av sina barn reagerade vissa människor i USA särskilt väldigt starkt på, för de tyckte att de var... vad ska man säga? Barnen hade inte alltid fullt med kläder på sig och därför tyckte vissa att det anspelade på sex. Men Sally Mann menar då liksom att det var så de gick omkring och därför så tog hon kort på dem så. Här är ett exempel hennes dotter. Också hennes dotter. Det här är hennes söner. Nu ska vi se här då. Vad ska vi jobba med? Det första ni ska göra, det är att ni ska ta ett svartvitt porträtt av
någon av klasskamraterna. Och sen så ska ni redigera det porträttet med hjälp av en digital redigeringssida som heter Pixlr. Och det kommer jag återkomma till, så ni kommer få en liten guide på hur man gör. Sen kommer vi jobba utifrån ett tema som handlar om brudar och killar. Och då ska ni få skapa fotografier i svart och vitt som handlar om hur det är att vara ung kille och tjej idag. Jag kommer visa lite inspirationsbilder och ni kommer få läsa lite texter om det här. Så alla kommer att ta en bild om hur det är att vara kille, ung kille idag, och alla kommer ta en bild som handlar om hur det är att vara ung tjej idag. Sen kommer ni även få skriva en bildanalys av ett svartvitt fotografi på Sally Mann. Och det här kommer vi att arbeta med under de kommande veckorna. Så, det var allt som jag hade att gå igenom idag. Hoppas det var inte för långtråkigt att lyssna på.